16-årig torped sköt 4 män på 12 dagar. En 25-årig man som vid tillfället ansågs vara ledande i ett kriminellt nätverk åtalas för anstiftan till mordförsök gällande skjutningen i Göteborg. Pojken, den misstänkta skytten, som då var 16 år men nu har fyllt 17, är även häktad misstänkt för en dödsskjutning i Stockholm som inträffade bara 12 dagar senare. 3 yngre män från Stockholmsområdet åtalas för mordförsök. Alla 3 nekar till brott, men enligt åklagaren har de anlitats som torpeder. För att veta varför 22-åriga Oliver och 21-åriga Rasmus skulle dödas i maj 2023 så måste vi gå tillbaka i tiden. Bakgrunden till skjutningen är en lång, intensiv och dödlig konflikt i södra Göteborg. Alla växte upp tillsammans och var kompisar med varandra. För den tiden hade narkotikan inte vunnit deras intresse ännu. Konflikten mellan M-falangen och G-falangen är att bedöma som personlig och har sin grund i blodshämnd. Samtliga som var med i konflikten från början känner och har umgåtts flitigt med varandra vardagligt och i kriminella sammanhang där en liten klick varit aktiva under en längre tid och började sin kriminella bana som 12- och 13-åringar. Konflikten har varit främst koncentrerad till området i Tynnered och Frölunda och alla begick brott tillsammans samt ingick i samma kriminella nätverk från början. En intern konflikt uppstod för 11 år sedan inom kompisgänget. En ung man skjuts 2013 och kort därefter avlider han. Offrets tvillingbror och yngre broder tar detta väldigt hårt och de blir ledande i det som kallas G-falangen. Det som kallas M-falangen leds av 2 bröder. Några år senare skjuts den äldsta brodern i M-falangen ihjäl med automatkarbin. Polisen har svårt att identifiera offret till en början på grund av den stora mängden skott riktad mot hans huvud. Efter detta drivs bägge falangerna av ett stort hämndbegär och det blir bara fler och fler mord med åren som går och konflikten växer. Är ni intresserade av att höra om alla händelser, skjutningar och mord i denna konflikt, kolla till slutet av videon. Tillbaka till maj 2023. Jonas är då 24 år. I en annan brottsutredning finns det bilder på Jonas och Masiar Vermahmoud, ledaren för M-falangen efter hans broder Mastak brutalt mördades. Masiar dömdes tillsammans med Jonas bror Daniel för förberedelse till mord på bland annat Oliver, tillhörande G-falangen. Daniel och Jonas bror David blev också mördade i konflikten. Daniel tog hans storebroders död mycket hårt. Detta gör att Daniel hamnar högre upp i ledningen av M-falangen. Daniel dömdes den 8 april 2022 i hovrätten till 4 år och 6 månaders fängelse för 5 fall av mordförberedelse, rån och försök till grov utpressning. Ledaren Masiar dömdes i samma rättegång som Daniel till 5 år och 9 månaders fängelse för 4 fall av mordförberedelse, medhjälp till rån och brott mot vapenlagen. I tingsrätten hade han fått ett betydligt lägre straff än han fick i hovrätten och han var därför på fri fot när hovrättsdomen föll. Masiar hade då lämnat Sverige och är numera internationellt efterlyst. Med majoriteten av M-falangen bakom galler så pekar polisen ut lillebrodern Jonas som ledande i M-falangen-nätverket. 18 maj 2023. Vid klockan 17:34 kommer det larm om skottlossning i Askim i Göteborg. Minst 7 skott ska avlossas på platsen och 2 unga män uppges ha blivit träffade. När polisen kommer till brottsplatsen på Solgärdesvägen i Askim ser de en bil ståendes och bakom den en man med bara överkropp som kommer springandes mot polisen samtidigt som han vinkar. Ungefär 10 meter bakom bilen ser de en man liggandes på trottoaren som blöder kraftigt. Man kan snabbt se flertalet skotthål i Olivers överkropp samt i huvudet. Han är blek, men trots detta är han vid medvetande och talbar. Det andra offret, mannen i bara överkropp, Rasmus, ser man ha en kraftig blödning i höger armhåla. Det visar sig att Oliver och Rasmus har blivit lurade till en fälla vid mötesplatsen i Askim. När Oliver som kör bilen, en Mercedes, anländer tillsammans med Rasmus som sitter i passagerarsätet i mötesplatsen har Oliver fönstret neddraget på grund av att det är varmt den här dagen. Enligt uppgifter går det inte många sekunder efter bilen har stannat till förrän en svartklädd
och maskerad man med munskydd går fram till förarfönstret och avlossar skott rakt in i bilen. Oliver träffas av 7 skott, 3 i axlarna och armarna och 3 i torson centralt kring bröstkorgen. Oliver är även skjuten i huvudet. Detta upptäcktes först på röntgen och enligt en läkare så är ingångshålet i höjd med vänster öra och kulan ska då ha passerat mellan käke och hjärnan utan att träffa något vitalt och sedan också stannat i munnen på Oliver. Rasmus träffas med 1 skott i högra armen och klarar sig med lindriga skador. Oliver blir allvarligt skadad men överlever mirakulöst mordförsöket. Läkarna beskriver att Oliver överlever detta är en oerhörd änglavakt och då är oerhörd inte ett tillräckligt starkt ord. Mordförsöken kopplas av åklagare till den pågående gängkonflikten i Frölunda och Tynnered. Oliver ger själv dessa uppgifter i förhör på sjukhuset. Dörrar, fönster, hur var de? Mitt fönster var neddraget. Okej. Det var varmt du vet. Ja, okej. Därför är det inga skotthål genom fönstren. Vad sa du? Jag antar att det inte är några skotthål i bilen på utsidan. Nej, precis. Eftersom mitt fönster var neddraget. Så det var neddraget, hade ni stängt av motorn och så eller? Jag tror inte det. Enligt utredningen har offren, Rasmus och Oliver, en vad polisen kallar säljlur. De säljer narkotika åt G-falangen. En Nokia-telefon har också använts i ärendet, vad polisen påstår bara finns ett syfte för att komma i kontakt med offren, för att locka dem i en fälla. Den här Nokia-telefonen har polisen döpt utredningsmässigt till brottsluren. Ganska många kontaktförsök med målsäganden har skett via brottsluren, både samtal och sms. Om man vill köpa 2 gram fint. Dagen det skjuts runt klockan 14.30. Då svarar målsägaren på sms och man berättar att man har narkotika att sälja. Då kan polisen se, strax efter det beställer Adrian en taxi med en telefon. Polisen påstår är hans till Axel Dahlströms torg. På Axel Dahlströms torg finns en bankomat med övervakning som filmar. I samband med att Adrian beställer taxi, man kan se att de här 2 personerna går ner och hoppar in i en taxi som åker till Askåkersplan. Det är en person som konkar på en påse och en person som drar en elsparkcykel. Offren, de 2 personerna som skjuts, befinner sig på Solgärdesvägen. Vittnen ser att en person på elsparkcykel försvinner från brottsplatsen in mellan husen i riktning mot Askåkersplan. I en buske i samma riktning som denna elsparkcykel har man också hittat en pistol slängd. Det är samma pistol som användes vid mordförsöket då hylsorna på brottsplatsen stämmer överens. Inte långt från brottsplatsen på Solgärdesvägen finns en lägenhet på Askåkersplan. Polis och åklagare menar att denna lägenhet på den här adressen har använts innan och efter mordförsöken av gärningsmännen. I lägenheten hittas bland annat den misstänkta skyttens DNA. Hans DNA hittas även på höger kolvsida på den slängda pistolen och DNA-träffen på pistolen är av den högsta graden man kan få. Mannen som äger har tillgång till lägenheten som figurerar före och efter brottet lämnar över nycklarna till lägenheten på kvällen den 16 maj på en parkeringsplats till några unga män. Den här lägenheten ligger mindre än 200 meter fågelvägen från brottsplatsen. En av de medåtalade, Isak, har även berättat att han är i den här lägenheten flera gånger, bland annat för att röka cannabis. Det finns en person som är ganska nära brottsplatsen. Strax efter han hör skotten så möter han en person. Han har sett en elsparkcykel ligga i en trädgård där. Han tar till och med och åker med den en sväng och flyttar den några meter och ställer den på ett annat ställe. Och då beskriver han att efter skjutningen att det kommer en ung, mörkhyad kille springande och uppträder lite förvirrat. Vittnet lämnar ett signalement på en ung kille, 17-18 år, cirka 175-180 cm lång, mörkhyad afrikan, munskydd, lite hukad när han sprang. Den yngsta i trion från Stockholm som var 16 år vid händelsen har pekats ut som skytten. Den 14 maj 2023 klockan 21.22 påbörjar 16-åringen en förflyttning från de centrala delarna av Stockholm söderut. Den 15 maj
Klockan 00:38:21 på natten i området kring Drottningtorget i centrala Göteborg och vistas sedan i Göteborgsområdet fram till den 20 maj. Den 20 maj klockan 15:28 förflyttar sig telefonen norrut mot Stockholm igen och positionerar sig i Stockholm klockan 8:03. I ärendet gällande mordet i Hagalund kan man se på övervakningsfilm från Frösunda Spel och Tobak att telefonen köper en voucher med kontanter den 29 maj klockan 15:15, dagen innan mordet, som sedan används för att fylla på det aktuella telefonnumret och telefonen. På övervakningsfilmen i butiken ser man en pojke som identifieras till Obed Matondo. I mordutredningen i Stockholm där Obed förekommer som misstänkt påträffar man en bil som man misstänker att gärningsmännen brukat för att ta sig till brottsplatsen. I baksätet på den hittar man en mobiltelefon. Telefonen och simkortet tas i beslag och dessa kan sedan härledas till Obed genom ett voucherköp och positioneringar. När telefonen tas i beslag topsar man den för DNA för att bekräfta vem som använt telefonen. DNA kunde påvisas på mobiltelefonen och det kommer från Obed Matondo. Den mest frekventa basstationen den beslagtagna telefonen täcker är området kring Obeds folkbokföringsadress på Bersågränd i Enskededalen i södra Stockholm. Den misstänkte och åtalade skytten är Obed Matondo, då 16 men nu fyllda 17 år. Han är åtalad för försök till mord och grovt vapenbrott. Han är invandrare till Sverige 2016 från Kongo och fick svensk medborgarskap 2022. Hans medhjälpare vid mordförsöken anses vara Adrian, nu 19 år, 18 år vid brottstillfället. Han är åtalad för försök till mord. Isak, nu 18 år men 17 år vid brottstillfället, åtalas för försök till mord och grovt vapenbrott. Den åtalade och misstänkta beställaren och anstiftaren av morden är Jonas Tadesse, 25 år, 24 år vid brottstillfället och han åtalas för anstiftan av försök till mord. Jonas är lillebror till mördade David och fängslade Daniel, som alla tre av polisen anses tillhöra den så kallade M-falangen. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen. Det underlättar så vi kan släppa fler och bättre videos till er på kanalen.